Ja, men välkomna ska ni vara till avsnitt 3 som jag har döpt till Antirobot. Så har vi en liten fin Hornet från VMFA 323 på framsidan här också. Den allmänna situationen är sån att fartygen har tagit sig genom Suezkanalen och är på väg söderut genom Suezviken. Dessvärre när de kommer fram till den här rödsträckade linjen här så är de i fara från ett antal kustrobotbatterier nere vid Hurghada. Så att kvällens uppdrag är att sluta de här batterierna. Också för att låta civil sjöfart kunna åka igenom här. Och det är Harrier-flygplanens uppgift att slå ut själva kustrobotbatteriet. Eller batterierna, för det är två stycken som vi har identifierat. Och till sin hjälp har vi Störpod, Splitterbomber, Mark 20 Rockeyes. En stycken Sidearm, en stycken Sidewinder och två extra tankar. Beroende på hur många vi blir så opererar vi kanske i två flighter. Och fyller vi två flighter så ja, blir vi tre flighter. Och så vidare. Men vi försöker fylla flighterna så att det är liksom fyra i varje flight. Om möjligt. Och Harriers då kommer att starta från fartyg. Och vi kommer att flyga längs våra brytpunkter. Där brytpunkt 1 är... Kan jag gå ner på kartan förresten. Brytpunkt 1 kommer vara här vid Abu Rudeis. Som är en liten flygplats. Brytpunkt 2 kommer vara på den här stora ön som ligger. Precis utan eller mitt i Suezviken. Om vi går ner här. Shadowan heter den tydligen. Och här då beroende på om vi är... Vilken flight vi är så kommer vi antingen gå mot det norra batteriet eller det södra batteriet. Och det ligger en waypoint på själva batteriplatsen så att det är bara att följa waypointen. Som ni ser så är det ligger brytpunkt 2 inom räckhåll för SA2an som finns nere i Hurghada. Men förhoppningsvis kommer Squid och Joker göra sitt jobb och då kommer den SA2an inte in. Utgöra något hot. Däremot så är området nedlusat med andra luftvärnsresurser. Så rekommenderas att man håller sig över 8000 fot. Vilket naturligtvis innebär att precisionen blir lidande på bomberna. Men ligger bomberna bara i hyfsat nära grupperingen så kommer målet räknas som förstört. Särskilt om man då har släppt 4 gånger... 2 bomber på, eller hur många bomber vi har. Vi har väl nästan, hade vi 4 bomber per flygplan, va? Japp. Så att 16 bomber på en sån gruppering borde ju rimligtvis förstöra den. Vad sa du nu? Tänkte du, kan vi vara på låg höjd nära? Är det IR-luftvärn nära luft, eller? Det är IR-luftvärn, såna här strelas. Ja, ah, okay. Och ja, luftvärnskanoner och kulsprutor och så sånt. Vi kan inte CCIP-bomba antagligen då? Man får köra reflected CCIP i sådana fall. Jag repeterar. 261 är dock kanalen. Hör du mig? 261, hej någon hörde. Jag hade lite problem med frotten som vanligt. Jag taxade ut till banan. Motmedel är automatiskt, en skill till ship. Caution. Vi sitter redo sig på 260.
Ja, det är klart och tydligt, biscuit. Caution. Ja, vi är väl tre stycken idag, va? Caution. Ja, där. Collect, vi är tre stycken. Caution. Jag försöker fundera om jag har glömt någonting, men jag tror inte det. Jag drar iväg. Only one way to find out, som man säger. Ställ upp. Välkommen till Stinkkanalen. Det är viktigt att Squid och Joker kommer först så att ni kan hålla låg fart. Kanske 300 kanske. 300 knop kan ni hålla. Kanske att vi håller på den här. Till Thrust Airborne och går mot brytpunkten. Ja, som sagt, håll gärna en fart under 300 knop. Ja, det är bra. Bomber, Dogflight, checkar in på 250. Välkommen. Som sagt, som övriga, håll en fart under 300 knop så att vi ger Hornet Flights en lite legroom så att de hinner förstöra lite dessa batterier. Dogflight kvitterar allt. Vi kommer ta det lugnt och försiktigt till brytpunkten i alla fall. Jag försöker att gått långt det möjligt hålla er informerade, men vi har 45 till den tidpunkten, så vi kommer ta lite lugnt och piano, så kommer vi försöka hålla oss relativt högt. Mitt mål är att vår fällning sker i autoläge och möjligtvis att vi kör preventiva sidearms innan vi går in. Vi får se. Ja, motmedel fungerar alldeles utmärkt. Jag har inställning automatisk och har störsamtidigt på standby. Shooter har bränslestatus 8200. Tvåa, 7,8. Trean, 8,1. Det låter bra. Jump flight, då är det inte grunna på. Mother, dog flight går in mot målet. 17 nautiska, vi går in och fäller autoläge. Kvitter. Alla dog, sänds in. Jag avser att vi fäller autoläge. Men om vi blir upplåsta, ha en sidearm i beredskap om ni vill. Men annars så förväntar jag mig att vi fäller i autoläge på målområdet. Och sen så kör vi en sidearm efter det. Finns det något kostkommando här på sidearm? Svar nej. Du får helt enkelt hoppas på det bästa. Jag vet inte ens om autoläget fungerar så här på att högt upp, så vi får hoppas på att det går. Alternativt DSL-läget beroende på vilket man nu använder för att fälla så här högt upp. Mitt i luften.
Jag antar att inte någon av er som kommer ihåg om det är auto eller DSL man använder för planfällning. Jag kommer köra auto. Jag har linjen för att fälla auto, jag har designated target, så det borde gå bra. Ja, just det. Det var det man skulle göra. Det har jag fullständigt fått bort. Du, här nog ser du mig, för jag ser bara... Jag ser det, jag låg under dig lite. Jag lägger mig bakom dig. Svitt med oss. Ja, jag kommer inte kunna fälla auto in till jag nu, så jag får helt enkelt köra till VIP på hög höjd. Testa att gå tillbaka till bussen på och sen gå upp till flygande. Svar nej. Okej. Ni behöver dock inte följa ner mig ner, bara så att ni vet om det. 11 sekunder för släpp. Jag bryter av och går runt. Jag har inte visuellt på målpunkten. Kanske för att jag är precis över den, vad vet jag. Nu gick det till min bit till sidearm och efter. Ja, vi har någon radar där nere som är riktigt jäkla synen efter oss. Jag vet inte om det var mina bomber med de soffar oss då. Var det säkert? Kör du kriterat att hålla sig på 12 000 och har någorlunda vettig målbild här, så jag går in. Jag håller på att lösa rökt om. Kör du går in, fäller mot medel. Jag har målet. Bomber är väg, kör du på väg upp. Missil i luften, missil i luften, missil i luften. Ja, vi har ytterligare en robot i luften på väg upp. Två robotar på väg upp i luften mot flärande flygplan. Ja, det är jag. Jag har visuellt på vart den är någonstans. Jag får söka av området på flärande. Jag försöker med samma sak. Eller jag tar den första som vi så. Som slutar mycket på sätt. Anfall efter eget huvud, men gå bara på första bästa din särran låser upp och sen bredvid. Gå tillbaka till brytpunkt 2 efteråt så går vi tillbaka till fartyget därifrån. Jag repeterar, när särran är avfyrad på brytpunkt 2 så möts vi där. Uppfattat. Vad som är, det man försöker vara på case för att blåsa upp den eller hur gör man det? Jag är helt uppåt, jag tror ju mer att det är all cage. Jag hade squid, eller vad säger jag? Squid 1 där, det hade jag har siktat in mig på den här ABM som precis sköt på Sturking. Jag bekämpar det. Ja. Kör du får ingen kontakt med sidearm på första vändan. Vi får se om vi kan baita dem på andra vändan. Mad
Trust. Trust har släppt sina bomber och jag har till bil. Passerar brytpunkt 4 och på väg mot brytpunkt 5. Ja, tack för det. Kan meddela att OC Flight Apache-helikopterna har gjort slarvsynta av batteriet som är precis där vi... Shooter, rifle! Vi går mot brytpunkt... Jag går mot brytpunkt 4, möter er där. Eller vänta, brytpunkt 4 för mig ser ut att vara mitt över land. Jag ska inte vita bort till fartyget. Det är en vit kurva, jag vet. Ja, vi kör brytpunkt 2 istället, så tar vi oss bort från luftvärns elden och återvänder till fartyget den vägen. Jag vill inte riskera några flygplan på att vi flyger över luftvärns camping. Maver, Dogflight har fältvapen och är på väg tillbaka mot fartyget via brytpunkt 2. Okej, vad bra. Då ser det ut som att alla har släppt alla sina vapen, eller? Är det någon som inte är klar? Yes, jag är visuellt på Hornet på vägen mot stället. Altitude. Squid 4 break. Altitude. Kör vi på backen, jag försöker parkera undan. Då tar jag 2 och vi ska landa, så jag får finalen.